Men Maja som köpte, som bidrog med 6 kronor till den här remmen, tyckte inte det var rättvist att dela remmen i lika långa bitar eftersom de har betalat olika mycket. Hur lång bit får Kevin om de delar remmen efter hur mycket var och en har betalat? Så längden som Kevin får då borde vara hur mycket pengar han bidrog med. Så han bidrog med 3 kronor delat med summan av allihopa. Så då har vi 6, 3, 10, 20. Så 6 plus 3, 9, 10, 20. Delat med 20 kronor. Och Kevin, så då är det andelen. Så vi har liksom den här formeln för andelen. Det är alltid andelen är lika med delen delat med det hela. Och om vi kollar på andelen som Kevin bidrog med så bidrog han med 3 kronor utav 20. Så då ser vi liksom 3 utav 20 är hans andel. Så han ska få 0,15. Så längden som Kevin ska få är hans andel gånger längden av hela remmen. Så Kevin ska få kan man säga 15%, det vill säga 0,15 av hela längden av hela godisbiten som var 1,4 meter. Så Kevin ska få sin andel gånger längden av hela remmen. Hans andel var 0,15, det vill säga 15%, gånger längden av hela remmen. Och då blir det 0,15 gånger 0,15 multiplicerat med 1,4. Då kommer det att vara 0,21 meter. Så kommer ni ihåg att den här andelen då 0,15, det kan man presentera i decimalform. Då kan man använda det direkt. Är det i procentform, som till exempel vi får reda på att det är 15%, så måste man omvandla procentformen till antingen decimalform 0,15 eller till bråkform 15 hundradelar. Och då kan man använda den i uträkningen. Man får inte använda den i procentform eftersom procent betyder hundradel. Så 15% betyder 15 hundradelar. 15 hundradelar. 0,15. Titta på den sista siffran, det är hundradel. Och därför är 0,15 samma sak som 15 hundradelar. Så 0,21 meter borde vara hur lång bit Kevin skulle få om han ska få proportionellt till de 3 kronor insats han hade utav 20. Det är lite mer logiskt kanske att omvandla meter till centimeter. Så den är samma sak som 0,21 gånger 100 centimeter som är 21 centimeter. Så Kevin borde få en bit som är ungefär 21 centimeter lång om han ska få en del enligt de 3 kronor utav 20 som han satt in. Så bra, lycka till med den uppgiften.